hur svårt är det, eller snarare hur lätt är det, att bli häktad i Sverige? det är dagens ämne, häng kvar! välkomna tillbaka till Advokatsnack, David Massi här! idag ska vi prata om häktning hur lätt är det att bli häktad i Sverige? vilka krav är det som ställs för att en häktning ska gå igenom? och hur länge kan en person sitta häktad? men innan vi sätter igång den här videon, det här är det näst sista avsnittet av advokatsnack den här säsongen nästa vecka så har vi säsongsavslutning där vi kör en Q&A. där jag svarar på mina Youtube-prenumeranters frågor därefter så tar vi ett sommaruppehåll ända fram till 15 augusti då vi har säsongspremiär och med anledning av det så tänkte jag be er om tre saker det första jag ber er om, det är att trycka på den här röda prenumerationsknappen för er som inte redan har gjort det och klicka också i den där ringklockan så att ni får notiser när säsongspremiären så småningom sätter igång det andra jag tänkte be er om, det är att ställa era frågor till nästa veckas Q&A i kommentarsfältet under denna video och det tredje jag tänkte be er om, det är att trycka på den här gilla-knappen om ni gillar den här kanalen och den här videon. Nu sätter vi igång! Ja, häckning. Häckning är kanske det som är det absolut mest ingripande staten kan göra mot en enskild individ Häckning är någonting man gör mot en person som fortfarande inte är dömd för brott. Den här personen är bara misstänkt för brott och ändå så tar man den här personen, frihetsberövar den här personen och kanske slänger in den här personen i en cell med restriktioner där han avskärs från omvärlden utan rätt till att få samtal eller besök med nära och kära häktning är ett enormt ingripande i den personliga sfären och ändå så är häktning någonting som är otroligt vanligt häktning är inte bara aktuellt för de absolut allvarligaste brotten som mord eller människorov det förekommer häktning i väldigt stor omfattning även för mindre allvarliga brott reglerna om häktning finns reglerade i 24 kapitlet rättegångsbalken och lite kortfattat kan man säga att det ställs tre krav för att en person ska kunna bli häktad det första krav som ställs är att brottet i sig måste ha en viss straffskala brottet måste ha ett maxstraff på ett år eller högre det andra kravet som ställs för att en person ska kunna bli häktad, det är att det föreligger sannolika skäl och det tredje kravet som ställs, det är att det måste finnas ett särskilt häktningsskäl till exempel flyktfara, kollisionsfara eller recidivfara det är de krav som ställs, om de här kraven är uppfyllda, ja då kan den här personen häktas det här kravet, ett maxstraff på ett år eller högre, det ska inte tolkas på så sätt att den som då har blivit begärd häktad kommer få ett straff på ett års fängelse eller högre han kanske har begått ett brott som leder till ett fängelsestraff på tre eller fyra månader, men han kan fortfarande bli häktad det som krävs är att det är teoretiskt möjligt att det finns utrymme i straffskalan att döma till ett straff som är ett år eller högre ta till exempel brottet misshandel, det har ett straff, en straffskala som går upp till två års fängelse det är fullt möjligt att en person som då är misstänkt för misshandel kan bli häktad straffskalan går upp till två års fängelse så även om han har begått en misshandel som bara leder till två eller tre månaders fängelse så kan den här personen alltjämt bli häktad där kravet på ett maxstrapp på ett år eller högre är uppfyllt om det däremot rör sig om hemfridsbrott till exempel, hemfridsbrott av normalgraden ja, det har bara böter i straffskalan. Det brottet kan man inte bli häktad för Finns det då några undantag från den här regeln? Eller är det omöjligt att bli häktad för ett brott som bara kan leda till böter? Ja, det finns givetvis ett undantag. Om den misstänkte är okänd eller har sin hemvist utanför Sverige och det finns en risk för att den här personen undandrar sig straff eller lagföring, ja, då kan den här personen häktas även om brottet inte har ett maxstraff på ett år eller högre man kan till exempel häktas för ett brott som normalt sett bara leder till böter och det här är faktiskt ganska vanligt personer som är okända eller saknar hemvist i Sverige och som begår en ringa stöld på konsum eller rika brukar i regel häktas om det finns en risk för att den här personen kan undandra sig lagföring det andra krav som ställs för att häktning ska kunna aktualiseras, det är att det föreligger sannolika skäl för misstanken det här är ett beviskrav kan man säga åklagaren måste presentera bevisning så pass mycket bevisning att det föreligger sannolika skäl sannolika skäl betyder inte att saken ska vara styrkt, att det ska vara styrkt att den här misstänkte personen har begått brottet man brukar i teorin prata om att beviskravet ska vara någonstans mellan 70-75% för att sannolika skäl ska uppnås. uppnåtts men det här är i teorin i praktiken så är kraven på sannolika skäl inte särskilt högt ställda det är till exempel inte ovanligt i sexualbrottmål att det bara finns en uppgift från målsägande. målsäganden påstår att han eller hon har blivit utsatt för ett sexualbrott och den misstänkte förnekar det här brottet. I en sån här ord mot ord historia så är det inte alls ovanligt att man ändå kan bli häktad. Det är inte ovanligt att domstolar i det här läget anser att kravet på sannolika skäl är uppfyllt. finns det då några undantag från den här regeln? kravet på att det måste föreligga sannolika skäl för att en person ska bli häktad? ja, det finns givetvis ett undantag även från den här regeln det finns nämligen någonting som heter utredningshäktning och där räcker det med att personen är skäligen misstänkt för brottet men det måste föreligga en synnerlig vikt att den här personen tar sig för förvar under den här utredningstiden det brukar bara användas vid väldigt allvarlig brottslighet och då får åklagaren en extra vecka på sig, åklagaren får hålla den här personen häktad i en vecka och under den här tiden så måste åklagaren utreda saken få fram bevisning så att beviskravet på sannolika skäl har uppnåtts om åklagaren inte har lyckats med det på en vecka Ja, då försätts den här personen på fri fot utöver de här kraven, kravet på att brottet måste ha ett maxstraff på ett års fängelse eller högre, kravet på att det måste föreligga sannolika skäl så krävs det dessutom särskilda häktningsskäl för att en häktning ska kunna aktualiseras särskilda häktningsskäl såsom flyktfara, kollusionsfara eller recidivfara flyktfara, det är precis som det låter det vill säga att det finns en risk för att den här misstänkte personen avviker, sticker, drar, gömmer sig undan, håller sig undan lagföring eller straff om den här personen inte häktas det är flyktfara. Kollusionsfara, det är kanske den absolut vanligaste häktningsgrunden där när det misstänkte, eller när det finns en risk för att den misstänkte kan påverka vittnen till exempel, eller förstöra bevis om han eller hon är ute på fri fot det är också vid kollusionsfara som restriktioner aktualiseras där den misstänkte, om han eller hon blir häktad, inte får ha kontakt med omvärlden får inte ha obevakade samtal eller obevakade besök och slutligen så har vi då recidivfara, det vill säga risk för återfall i brottslighet eller att den misstänkte fortsätter sin brottsliga verksamhet det brukar aktualiseras om den misstänkte redan har ett belastningsregister med likartad brottslighet eller i vart fall eh, allvarlig brottslighet då kan personen också häktas på recidivfara det vill säga att det finns en risk om att den här personen, om han inte häktas, kommer att begå nya brott? finns det då några undantag från den här regeln? kravet på att det måste föreligga särskilda häktningsskäl flyktfara, korruptionsfara, recidivfara? ja, det finns ett undantag även från det här och det är när brottet som den misstänkte är misstänkt för har ett minimistraff på två års fängelse då inträder nämligen någonting som kallas för obligatorisk häktning och då presumeras det att det finns särskilda häktningsskäl man utgår från att det finns en flyktfara, att det finns en kollisionsfara, att det finns en recidivfara först när det är uppenbart att det inte föreligger något sådant häckningsskäl så är det här kravet inte uppfyllt så det finns även ett undantag från kravet på särskilda häckningsskäl. när man läser de här kraven så kan man få känslan, uppfattningen av att det är väldigt svårt att bli häktad i Sverige men det är faktiskt precis tvärtom De här kraven som ställs, de är nästan alltid uppfyllda maxstraffet på ett år eller högre, ja, det omfattar de flesta brotten kravet på sannolika skäl, ja, det räcker många gånger med en ord mot ord historia och särskilda häktningsskäl, där räcker det oftast med att åklagaren påstår att det finns en risk för att den misstänkte, om han eller hon är på fri fot, kommer påverka vittnen som ska höras i utredningen och vips så är samtliga krav uppfyllda det är lätt att bli häktad i Sverige och det är egentligen anmärkningsvärt den här åtgärden som man då vidtar mot en presumtivt oskyldig person är ett extremt ingripande i den privata sfären man kan tycka att kraven för att en person ska häktas borde vara högt ställda med tanke på att den här personen faktiskt kan vara oskyldig men så är det inte och dessutom så är det så att den här personen kan bli häktad länge riktigt, riktigt länge! fram till alldeles nyligen så kunde man i princip sitta häktad hur länge som helst det var en obegränsad tid som åklagaren fick på sig åklagaren får två veckor i stöten men kunde begära förlängning med ytterligare två veckor och så kunde det fortgå i månader till och med i år men under sommaren 2021 så infördes det en ny regel en regel som innebar att en person inte ska sitta häktad längre än nio månader åklagare får helt enkelt se till att färdigställa den här utredningen inom nio månader en person som är presumtivt oskyldig ska inte behöva sitta häktad längre än nio månader innan åtal är väckt den här gränsen, den här gränsen var givetvis en fantastisk seger för rättssäkerheten, en fantastisk seger för en enskildes rättigheter, mänskliga rättigheter men även här finns det ett undantag, den här gränsen får nämligen överskridas om det föreligger synnerliga skäl vad är då synnerliga skäl? Synliga skäl är när brottet har ett väldigt högt straffvärde men det räcker inte bara med det, det krävs dessutom att brottet på ett eller annat sätt är svårutrett att det till exempel finns internationella kopplingar som måste utredas och som tar lång tid eller att det finns kopplingar till organiserad brottslighet eller gängrelaterad brottslighet den typen av omständigheter kan leda till att det föreligger synnerliga skäl även omständigheten att den misstänkte får ytterligare misstankar mot sig, vilket förlänger utredningstiden kan vara en omständighet som leder till att det föreligger synnerliga skäl det här är de regler som gäller för häktning och enligt min uppfattning så är det väldigt enkelt att bli häktad i Sverige och man kan dessutom bli häktad riktigt, riktigt länge Vänner, det var allt för idag glöm nu inte att ställa er fråga i kommentarsfältet till nästa veckas Q&A. jag hoppas att ni tyckte att avsnittet var intressant, tryck på den där gilla knappen i så fall. och glöm inte att prenumerera på den här Youtube-kanalen. tack för idag, vi ses nästa måndag på säsongsavslutningen